Ja, Jens börjar. Får börja säga att Jens var ju faktiskt en av de första medlemmarna i skolrelation. Ja, för att inte säga den första. Så tänkte jag tillbaka lite och det var ju bland annat i Uppsala 2013, den 18 januari. Och det var mycket förhoppningar kring vad en skolfederation skulle kunna bli. Och det har ju blivit fantastiska saker. Jag har ju inte varit med på ett tag och kan ju bara konstatera att skolfederation lever, utvecklas och är fantastiskt arbete. Fantastiskt samarbete kan man säga. Det är ju ett sammanfallande intresse där olika intressenter då lägger alla klutar till och resultatet blir väldigt bra. Mer spridning kan vi naturligtvis få. Fantastiskt. Ja, sen var det en del kring gör det enkelt att komma igång kan man säga. Det var en annan reflektion. Lära av Danmark och vi måste bli bättre kravställare. Krav, alltså skolhuvudmannen. Ja, vad krav vill vi egentligen? Vad vill vi ha ut det här och uttrycka våra behov och krav på ett, på ett tydligare sätt så blir det mycket lättare att samverka kring och hitta de sammanfallande intressena så att säga. Vi är ju där av olika skäl men det sammanfaller. Tack. Ska vi fortsätta laget runt? Jag kommer ju då från SPSM, Specialpedagogiska skolmyndigheten. Och då kan man ju undra varför en myndighet är med. Och det finns flera förklaringar tror jag. Dels driver vi skolor. Så det känns det naturligt. Sen har vi också viss produktion av läromedel av typ onlineprodukter. Så det är naturligt också. Så att vi är just nu medlem som skolhuvudman. Och det andra är påskrivet men inte vägskickat. Så nära är det. Men jag var också med någon gång i hörnet i det här TK450 som man pratade om i början på SIS när det här togs upp och det har ju pratats om det här i många år och jag känner att oj, vad fort det gått egentligen för det började ju från ingenting och så allt detta hänt och jag hade en del frågor innan jag gick hit idag och så känner jag att jag kan ju inte ställa dem för jag har ju fått svaren redan. Det är mycket, mycket som är på gång och därför är jag tacksam för att det här spelas in för att det finns många man kan skicka det här till. Här kan du se vad som gäller. Det vi bland annat har kontakt med i sammanhanget det är ju de jag pratar om mycket, små leverantörer. För de kan täcka det området, de stora leverantörerna är givetvis jätteviktiga. Men de små leverantörerna kan täcka sådana nischområden ibland. Och de kan utmärka produkter för vissa elevgrupper när det gäller elever med funktionsnedsättning. Som är vår målgrupp så att säga. Då vill man inte att de ska hamna utanför. Och då hörde jag också att ja, men vi tar hand om dem så gott vi kan. Men det idealet är att de kan vara med på ett ännu bättre sätt givetvis. Och att få stöttning. Och jag tycker det fanns trådar att dra här idag. Jaha, man kan samverka. Det är ju trevligt. Man kan prata med varann. Man kan hitta olika sådana former. Och ett ord som används mycket också det är tillgänglighet. Och det är viktigt att det är tillgängligt. För det är ju det vi jobbar med i en sån här myndighet. Men det räcker ju inte att det är bara tillgängligt. Det måste ju också vara tillgängligt. Det måste ju funka för eleven också. Och det är ju inte skolfederationsproblem egentligen att själva innehållet är sånt. Men det då återkommer jag till det här att där kan de små leverantörerna finnas och göra sådana produkter. Och det vet jag att alla stora leverantörer också jobbar med den tillgänglighetsbiten. Att den som inte ser kan använda, den som inte kan läsa kan få det uppläst och så vidare. Och det är också någonting som har gått väldigt mycket framåt digitalt. Det är väl några av de här reflektionerna men jag är jätteglad efter den här dagen att det går så bra. Ja, men trevligt. Jag bara kände det. Det är inte roligt att komma från Närke och vara glad. Nej. Jag försöker. Fantastiskt. Jag såg att Mats viftade. Har du något kort instick eller var det? Ja, en av de frågor som jag hade med mig till Danmark handlar just om Stigs frågeställningar och den man kunde bara konstatera av de här kraven som fanns på läromedel så fanns det inga som handlade om den typen av tillgänglighetsfrågor. Det skulle vara tillgängligt på ett sätt för att man ska kunna nå det men det var inte några frågeställningar om hur gör man med elever som har lite olika typer av funktionsförmåga. De har ingen Stig i Danmark. Nej, de har mycket annat. En bättre grej men och där kan man väl lägga till om man ska skrämmas lite så här eller det kanske är fel men det finns ju lagar att följa. Inte bara om att prata om PUL och så vidare utan det finns ju också diskrimineringslagen som är ny. Och den betyder ju att om man då som kommun
använder någonting som, inte, som någon upplever att jag kan ju inte använda det och alla andra använder. Jag känner mig diskriminerad. Så skulle det kunna vara ett lagbrott. Nu ska man ju inte ta i så mycket. Det vore ju väldigt olyckligt. Man ska ju på något vis försöka jobba så att vi löser det så gott vi kan. Men det har kommit till som en faktor. Inget problem egentligen för tjänsteleverantören, för att det är ju inte den som begår fel, men den ska ju inte göra så att det kan bli fel heller. Men så att det tror jag kommer i Danmark också. Mm. Ja, tack. Ska vi fortsätta fråga? Jag tar med mig det vi redan har insett. Frigör tid för lärarna att arbeta med eleverna. Det är absolut så att de slipper jobba med administrativa uppgifter. För det visar ju också den senaste forskningen att effekten och nyttan, elevernas utveckling, är väldigt beroende av hur mycket tid lärarna har per elev. Hur mycket tid de har. Ja, jag tyckte ju att det man har lärt sig idag är att det här med inloggning, det som skolfederation idag hjälper till med, mycket av det är ju löst. Jag är en early adopter. Jag tycker nu kan vi gå vidare. Det här kan vi. Alla förstår vad SPIDP är. Vi har fortfarande problem med mobil inloggning och hantering av mobiler. Och vi har idéer på hur det ska funka. Det finns inte ens en federerad lösning för det. Men, och vi, det kommer aldrig fungera med single logout. Men där har vi pedagogiskt problem att förklara det. För att jag håller fullt med dig. Men annars är det så att när vi satt där för inte så många år sedan då började prata om att vi bör ordna en federation för skolan, en skolfederation, så gjorde vi det med perspektivet att vi ville egentligen tillgängliggöra digitala läromedel. Det var ju syftet. Och ur det behovet så kom då federationen upp. Och jag tycker att nu har vi lämnat över till .se och de sköter den alldeles utmärkt och vi kan ta nästa steg. Vi satt för ett par år sedan i samma situation som den här och då försökte jag förklara att jag skulle vilja ha någon sorts sajt, någon sorts mäklartjänst för läromedel. Och du myntade senare uttrycket Spotify för läromedel. Och vi ser det här små leverantörer som kommer upp nu som har sådana idéer också. Och vi ser dessutom i Danmark. Fantastiskt intressant avslutning för dagen med marknadsplatsen som du bara drog förbi. Den här marknadsplatsen för, där man måste vara registrerad. Den tycker jag är väldigt central i den danska lösningen. Sen kanske inte den funkar så bra som jag hoppas och tror. Men 30 sekunder. Gärna. Alltså materialplattformen är platsen där man registrerar att man har ett läromedel som man anser uppfyller de här kraven. Och sen får man ett godkännande. Den är för sig. Den behöver inte kopplas till inloggningen. Man kan, men man måste inte. Sen kan man mycket väl vara med i Unilogin utan att vara med i materialplattformen. Så på frågan till STIL, vet ni, kan ni publicera en katalog? Och du sa nej, det kan vi inte. Okay. Så det är två olika, det ena liksom, detta är lite godkänt. Och sen kan man förstås klicka på och se att man kan använda Unilogin. Men det är inte så att de här är så tätt sammanvävda. Det är två lite olika delar. Så att de har inte riktigt den marknadsplatsen. Det finns en lista där och så finns det en annan lista där, men det är inte så att den är egentligen inte till för liksom direkt köp kan man säga. Det finns lite inslag men inte helt och hållet. Okej, för det man ser nu är att man skulle vilja gå vidare med det som faktiskt var anledningen till att vi skapade federationen och kunna skapa en sån här, att beskriva läromedel ganska mycket i detalj, varje del för sig. Men nu vill jag ha ett moment om att räkna med bråk för årskurs 5. Och då skulle jag säga att man direkt inifrån lärplattformen bara söker. Eller kanske till och med får förslag. Om man har registrerat i lärplattformen att vissa är svaga på det. Så kanske de får upp förslag direkt då. Utan att man bryter integritet och säkerhetsproblem. Eller säkerhet runt det så att säga. Och där finns det ju behov av standarder också. Som kanske skolfederation skulle ta vidare. Det var lite så här idéer som jag fått under dagen här. Mm. Jag tar det vidare, för jag tycker det här med inloggning och så. Det verkar som att det är ju många här som har jobbat med det så mycket. Så det funkar ju ändå rätt bra nu. Vi ska inte sluta jobba med det för allt i världen. Men de skolor som har börjat och är igång nu, det här funkar. Och de säger att det är dags att ta nästa steg. Eftersom det drivs av en i Danmark av en statlig myndighet så har de inget intresse av att sälja.
produkter. Nej, precis. Så därför kan de fråga, kan ni ta fram den här listan? Ja, det kan vi göra, men vet inte riktigt varför. Får jag bara fråga en sak till om Danmark då? När man har en statlig, en central lösning, en enda lösning. Fick du uppfattningen att det begränsar innovationshöjden? Man kan säga att den begränsar inte deras egen innovationskraft. De har massa idéer om hur de ska kunna utveckla den här tjänsten, hur de ska kombinera den med andra typer av tjänster, alltså där brukarportal och annat sånt. Men det var lite svårare att se, finns det liksom en förfrågan, liksom dyker upp nya innovativa leverantörer? Ja, så. Det var inte det som var grejen. Jag ser att tiden går, så det är bäst att fråga Robert, har du något du vill lägga till här? Jag har ett helt block fullt med anteckningar från dagen, men jag har redan fått så mycket sändningstid. Kort reflektion är, om man tittar tillbaks hur de här dagarna har sett ut tidigare och så tittar vi på hur den har sett ut idag, så konstaterar jag att tidigare så var det frågor om hur och varför och väldigt mycket öppna frågor och hur vi borde göra. Idag så har vi pratat om hur har vi gjort, hur har vi tillämpat det här, och sen kommer det ganska konkreta frågeställningar kring riktiga problem som jag vill ha lösta. Det är det starkaste jag tar med mig från idag. Vi har pratat om samverkan. Det här perspektivet som du lägger upp till centrala lösningar. Okej, nu har vi pratat distribuerat och någon form av samverkan istället. Men om vi ser det, oavsett om det är en samverkan eller en centralisering av vissa lösningar. Finns det några sådana speciella frågor som ni ser bör samverkas eller centraliseras mer? Är det någon som frågar som... Det har varit diverse, då kommer jag lite in på det danska exemplet, så jag inte ta det så hårt. Men vi har pratat om olika frågor här idag. Så ser ni att det är någon fråga, och Palle säger att den här inloggningsfrågan, det behöver vi inte jobba med. Men andra frågor? Nej. Och jag tror du snuddar lite på det. Finns det någon annan fråga som ni ser som viktiga för att... Det vi ser, och det som många huvudmän också har uppmärksammat, är ju att man på central nivå måste ge lärarna enkelt sätt att få tillgång till läromedel, så att digitala läromedel, så de kan arbeta flexibelt och individuellt utan att störas av administrativa processer. Man ska i så stor utsträckning som möjligt, tycker vi, jobba med kommunens och huvudmannens eget grunddata för att styra, för att ge tillgång till produkter. Och på det viset ser vi också att även huvudmannen äger affären på ett helt annat sätt än vad man gör om man sätter sig i knät på tjänsteleverantörer. Någon annan viktig fråga som hon vill lyfta fram här? Egentligen annars var jag ute efter, ja, du ville säga något. Just den frågan som man var inne på, att skolfederation löser inloggningsproblematik, men idén är ju att underlätta i klassrummet och hitta. Läromedlen blir, tror jag, är väldigt viktiga. Och hur kan vi göra enklare, bygga strukturer för det? Att hitta, välja, köpa bra läromedel. Så när vi startade skolfederation så sa vi att skolfederation ska vara smal och grund. Skolfederation ska inte vara lösning på alla problem, växa till någon jätteamöba, utan det är andra som ska göra. Men om man då frågar sig, är det någon speciell ni skulle vilja skicka något budskap till, att det här vore väldigt trevligt att det blev gjort centralt, så att inte alla sitter och uppfinner samma sak? Men klockan är sen, Mats. Alltså, jag tycker att den, jag är väldigt glad att vi har valt den lösning som vi har valt. Och sen är egentligen vilken annan ska jobba med det här? Ja, det är alla andra som inte har börjat. Några andra är det inte. Okej. Ni är ganska nöjda med situationen som det är, tolkar? Nej. Okej. Men stolta, men inte nöjda. Problemet är själv. Ja. Det är ingen sån samordning, men en önskemål inför nästa år. Det skulle vara att det fanns någon liten tjänsteleverantör som stod och pratade hur de hade gjort tillsammans med kanske någon liten kommun, för de har väl också en problematik om man heter Bjurholm eller något sånt där. Då har jag bara en slutfråga till er alla, och det är, vad ska ni jobba vidare med till det kommande året vi ses härnäst i den här sfären? Vad ska ni driva fram för någonting? Hur hjälper ni i utvecklingen? Det var en svår fråga. Det jag just pratade om är det här
att underlätta för lärare att hitta och liksom ta in, börja använda verktyg. Det skulle jag tycka var jätteroligt att jobba med. Jag vet att jag kommer också behöva jobba vidare med autentisering och bättre och säkrare autentisering appen och sånt där till exempel. Men jag skulle gärna vilja gå vidare med det jag pratar med på något sätt. På den lilla delen så pågår det ett projekt i våran myndighet faktiskt som handlar om att peka ut sådana som är just tillgängliga. Egenskaper som gör att de är tillgängliga för elever med funktionsnedsättning. Och det skulle vi nog kanske behöva samverka kring. Vi tänker mynta en ny betydelse utav AAA. Autentisering, aktivering och access. Så enkelt som möjligt för alla användare. Och att det handlar väldigt mycket om ett användarscenario. Beroende på målgrupp som kan skilja sig åt väldigt mycket. Från en FT3 upp till gymnasieskola. Och vi tittar hela tiden på den typen av användarscenarier. Gärna tillsammans med huvudman för att kunna bygga så bra processer som möjligt ur skolans perspektiv. Mm. Vi är i Uppsala tillsammans med 12 andra kommuner inom ramen för VLM som jag inte tänker prata så mycket mer om. Det är en förening där vi samverkar 13 år och samverkan är bra. Vi kommer att försöka jobba med ett stödmaterial, diskussioner kring hur går man från tryck till webb. Alltså, både, det är alla möjliga delar i det och vilka delar är det och hur gör man. Tack. Och Robert, börjar federationsoperatören bli rastlös och sysslolös? Vi har att göra om dagarna. Vi gör ju inte så mycket annat än att jobba med federationer. Då. Men det jag tar med mig härifrån och frågor som jag tycker är viktigt för oss att jobba vidare med här. Det är dels när vi pratar om standardisering på lång sikt. Åt vilket håll utvecklas de här federationerna? Så att de är giltiga långt i framtiden. Till exempel det Roland pratar om. Men även standardisering på kort sikt. Det vill säga bygga vidare. Vi har etablerat en standard som har nått en viss nivå. Och det är ganska dumt att bygga standarder på för hög nivå från början. För att då bygger man lösningar som är svåra att komma igång med. Och som förmodligen täcker in en massa behov som man inte har. Och hindrar den från att liksom manövrera. Så nu har vi nått en basnivå. Men nu ser vi hur det börjar komma en massa fall, implementationer. Så vi kanske kan lyfta och bygga standarder kring för att göra det lättare för andra. Så det kommer jag nog verka på en hel del. Mm. Tack. Och Mats, du har... Ja, då tänkte jag att du måste ju också vara ni. Uppmaningen till alla de som jobbar i kommuner är när ni skaffar digitala läromedel så ska ni tillsammans med den anskaffningen och upphandlingen, hur ni bär er åt, också se till att ställa ett krav på att ni får tillbaka data, lite grann när Anna pratade om, så att ni faktiskt vet hur användningen ser ut och hur användningen påverkar undervisningen. Just. Det är det som vi vet allra minst om. Vi har i princip ingen forskning i Sverige som berör läromedel, användning av läromedel och effekten av läromedel i undervisningen. Och det, eftersom ingen annan gör det så måste du göra det. Det är precis, och det är det som är mitt lilla medskick här, att komma ihåg, viktigt att komma ihåg att federationen är inte federationsoperatören. Federationsoperatören jobbar mekaniskt med sådana saker som är identifierade. Utan det är ni som är medlemmar som är federationen och skapar framtiden här. Det är så det är tänkt att arbeta. Så med detta vill jag tacka panelen och jag vill tacka alla deltagare som har varit här.